I den här videon så kommer vi gå igenom 5 stycken enkla sätt som jag använder för att tjäna mer pengar. Mitt namn är Marcus och jag driver Spara Cash. Spara Cash är till för dig som vill lära dig investera dina pengar i aktier, fonder och mycket annat. Nu hoppar vi in på sätt nummer 1. Sätt nummer 1, det är att jag investerar i utdelningsaktier. En utdelningsaktie, det är ett företag som ger ut en del av sin vinst. Det betyder att företaget som jag äger aktier i, de delar med sig av vinsten till mig för att jag investerar i dem. Alltså, desto mer pengar som jag investerar i företaget, desto mer pengar får jag tillbaka. Till exempel så äger jag 569 aktier i Castellum. Eftersom att Castellum betalar ungefär 6,50 per aktie som man äger, så får jag ut ungefär 3700 kronor bara det här året på att äga Castellums aktier. Med den här utdelningen så kan jag köpa fler aktier och nästa år, men då får jag en högre utdelning i och med att jag äger fler sådana här utdelningsaktier. Det kallas ränta på ränta och det är väldigt kraftfullt på längre sikt för att tjäna ännu mer pengar. Sen år 2014 så har jag tjänat ungefär 32 000 kronor på sån här vinstdelning genom att äga olika aktier. Sätt nummer 2, det är att jag använder ett kreditkort när jag handlar. Jag använder komplettkortet när jag handlar och då får jag upp till 4% i bonus tillbaks när jag handlar olika grejer. Till exempel så beställde jag en ny kamera och då fick jag 100 kronor tillbaks rakt i min ficka som tack för att jag använder komplettkortet. Totalt de senaste 12 månaderna då har jag fått tillbaks drygt 1100 kronor för att jag har använt mig av komplettkortet. Det här är pengar som man kan kvitta på nästa faktura, alltså är det rena pengar. Det betyder att du behöver inte använda dem på exempelvis ett flygbolag eller en specifik butik eller annat som många andra sådana kort faktiskt gör. Utan det är pengar som du kan kvitta och använda precis, alltså rena skattefria pengar. Och nu kommer det vara någon som kommer och gnäller och men lura inte folk att ta kreditkort och sätta sig i en skuld. Nej, det försöker jag inte göra. Om det är så att du inte kan hantera att ha ett kreditkort, då ska du heller inte ha ett kreditkort. Ett kreditkort är till för dig som vet hur det fungerar, så läs på innan du ansöker om ett kreditkort. Men det finns väldigt mycket pengar att tjäna ifall det är så att du använder ett kreditkort rätt. Jag glömde att betala fakturan förra månaden och jag fick betala 130 kronor i avgift eller i ränta. Och det suger. Så se till att du har koll på hur ett kreditkort funkar, men använder du det rätt så kan man tjäna riktigt mycket pengar. Komplettkortet gillar jag eftersom att det inte är någon årsavgift heller på kortet och det är väldigt förmånlig bonus. Sätt nummer 3, det är att jag investerar i peer-to-peer-lån. Och då kanske du undrar, men vad är peer-to-peer-lån för något? Jo, peer-to-peer-lån är helt enkelt så att du lånar ut dina pengar till ett företag eller privatpersoner eller vad som mot en liten ränta. Och jag använder mig av Saveland och Mintos när jag investerar i peer-to-peer-lån. De här två aktörerna är 2 stycken som jag har gjort lite analys på, som jag litar på. Dessutom är jag aktieägare i Saveland, så där har jag lite extra koll. Det finns fler aktörer där ute som Brock och Lendify och de går också att använda. Men jag investerar ingenting där just nu, men det finns länkar här nedanför till de olika aktörerna. Tänk på, det finns vissa peer-to-peer-aktörer där ute som har gått i konkurs, som har rymt med investerarnas pengar och annat. Så det är en risk, det är inte riskfri avkastning. Det finns ingen riskfri avkastning. På Mintos har jag investerat drygt 6 500 sedan ungefär 2 år tillbaks. Och de är nu värda cirka 8 000 kronor. Min årliga avkastning på Mintos har gått upp ungefär till 10%. Och det här är innan skatt. På Saveland så har jag investerat 14 000 kronor och nu är pengarna värda drygt 15 500 och det här är efter skatt. Sätt nummer 4, det är att jag har mina sparpengar på ett sparkonto med ränta. Många har sin buffert på sin vanliga bank med ett lönekonto med 0 i ränta, men det finns faktiskt sparkonton där uppe med upp till 1,2% i ränta. Avanza har ett bundet sparkonto med 1,2% i ränta och Komplett Bank har ett sparkonto upp till 1% i ränta. Väldigt många glömmer bort att det finns faktiskt sparkonton med ränta idag. Men ganska många har alla sina pengar på sparkontot som har ingen ränta. Alltså du förlorar pengar på att ha sparpengar där. Därför att inflationen äter upp värdet av dina pengar. Så se till att alltid försöka få ränta på dina pengar. Det är inte så mycket det här, men det ger någon extra 100-lapp i fickan per år. Sätt nummer 5, och det är ganska kul, det är att jag pratar om att tjäna pengar. Alltså givetvis så finns det ju möjligheter för mig att tjäna pengar på att lära just dig hur man tjänar pengar. Och dels så är det ju ifall du använder dig av några av de här länkarna till de här olika
företagen som jag pratar om i den här videon och mina andra videos givetvis. På min hemsida sparcash.se så tjänar jag pengar på att hjälpa folk att hitta olika tjänster genom affiliate-länkar. Och det här är någonting som jag försöker göra på ett så schysst sätt som möjligt. Därför att jag testar de olika tjänsterna och sen så ser jag vad som funkar och vad som är bra. Och där så använder jag en länk så jag kan hjälpa dig att tjäna mer pengar. Och som tack så använder du mina länkar ifall det är så att du vill. Och vill du inte göra det, då är det helt fine. Det behöver du absolut inte göra, det är helt lugnt. Men jag hade jättegärna uppskattat ifall du gjorde det. Så, och det kallas affiliate marketing. Och är det så att du vill veta mer om just hur man kan börja med det eller annat, skriv gärna en kommentar här nedanför. Jag vill veta om just du har något mer tips om hur man kan tjäna pengar. Skriv en kommentar här nedanför så jag kan lära känna dig och så jag får se vad du kan. Och länkar till de här tipsen de finns givetvis här nedanför i beskrivningen. Och är det så att du tycker om den här videon och sådana här typer av videor så ge gärna en tumme upp. Och så hoppas jag att du får en sjukt bra dag och så hoppas jag att vi ses i nästa video. Tack så mycket för att du har tittat. Ciao! Men som sagt, tipsa jättegärna ifall det är så att du har tips om ett pengatjäningstipssätt. Blä.